ITM Swedish Open Mile 2018. Samtliga kommer riktigt bra iväg. Allra snabbast fem är Phil Roche. Fem Phil Roche har tagit ledningen för nio Kopra. Ett Spitsbergen finns invändigt vid rail som 3-4 ihop med tre Victor Calais som följer utvändigt. Utvändigt om den finns nummer 8, Mr. Suarez. Ta Mr. Suarez här nu utvändigt raillöpandes nummer 4, Swedish Dream. Den som avslutar fältet, det är nummer 7, Seaside Song, när de går in i böjen. In i kurvan då med nummer 9, Kopra. Utvändigt finns fem Phil Roche som nu börjar att manas av Anna Pilroth. Utvändigt om den är nummer 3, Victor Calais. Ett Spitsbergen har tappat några längder nu på ledande 9 Kopra, men är ännu inte riden. Väldigt bra går Swedish Dream nummer 4, Jan-Erik Neuroth. Utvändigt om den 8, Mr. Suarez. 8, Mr. Suarez har sällskap i ryggen av 7 Seaside Song som försöker spela ut sin speed. Vi är inne på upploppet på 300 meter kvar till mål. Nummer 3, Victor Calais framme hos 9 Kopra som inte ger upp utan en strid. 3, Victor Calais, 9 Kopra har nu fått ge upp. Här kommer nummer 7 Seaside Song. 7 Seaside Song har fått upp farten. 4 Swedish Dream kan inte längre. Det är 3 Victor Calais. Utvändigt 7 Seaside Song som inte kommer närmare. 3 Victor Calais vinner. Per Anders Gråberg, Roy Arne Kvissla, Bro Park.